jättestor, där fanns stora mängder skyddat material. Då har man den här möjligheten att gå till tingsrätten. Man begär en så kallad civil husrannsakan. Man presenterar en bevisning man har. Tingsrätten fattar beslut att det finns sannolika skäl att begå ett intrång. Man skickar kronofogden, går då dit och dokumenterar hur det hela ser ut. Ja, det är klart. Använder kronofogden? Ja, det gör vi. Vi har tingsrättsbeslut på att det fanns sannolika skäl. Okej, vi ska gå vidare. Anders Nilsson, du är filmare kan vi säga. Du ligger bakom nolltolerans och sån här kioskvältare. Ja. Vad tycker du om att skicka kronofogden på nätpirater? På nätpirater? Alltså, jag ogillar ju piratkopiering väldigt mycket. För att det är ju så att film är ju så att det enda intäkten jag som upphovsman har, det är ju royalty. Det finns en massa myter om det här med att det är bara de stora filmbolagarna som tjänar pengar och så vidare. De stora filmbolagarna tjänar väldigt lite pengar. Sandrews är på ruinens brant. Det är hela tiden en fight, alltså. Kniven mot strupen. Man måste få in intäkter. Och vi får dem bara på royalty. Och det är ju inte så. Alla dessa som piratkopierar, de säger så här. Man har en kopia och så kopierar vi den. Och så har man originalet kvar. Vi har inte stulit någonting. Men kopior är oväsentligt. Det är inte värt någonting. Grejen är publikkontakten. Mm. Är det här enda sättet att komma åt det här, tror du? Att polisanmäla och med razzia? Nej, det finns nog säkert väldigt många sätt. Men jag menar, alltså... Men man måste ta till den ammunitionen för att komma åt det här? Ja, alltså man får ju ta till... Alltså, om inte polisen kan göra någonting så måste vi ju själva göra någonting. Okay. För att det är en jätteförlust det här för oss. Carlos Rojas Beskov, som vi hörde här i inledningen. Du är alltså, du är en nätpirat, du är dömd för att ha laddat ner och sålt vidare. Mm. Är det här en viktig, är det viktigt att man löser det här så att det kan bli tillåtet att ladda ner för var och en? Jag tycker framförallt att man måste tona ner debattläget som ni pratade om innan. Att det har ju blivit väldigt överdimensionerat. Mycket på grund, tycker jag, av antipiratbyråns metoder. Mycket att det blir det här dramatiska, lite så amerikansk polisfilmaktiga som väcker mycket så här sura känslor hos folk. Men som Anders säger, han förlorar ju en massa pengar och filmbolag och filmbolag. På den fronten så tycker jag faktiskt att vi ligger lite efter. För det, nu ser vi det här som en stöld av någonting. Men det kan lika gärna vara PR för någonting. Igår när jag visste skulle vara med så satt jag och kollade igenom mina CD-skivor. Och det var 15 skivor sedan jag köpte en skiva som jag inte innan hade lyssnat på MP3. Liksom. Så jag tror lika väl som man kan se det som en stöld så kan det leda till PR för filmen. Men det är att man sedan köper den på DVD eller vad som helst. Ju mer man hör musiken på radion eller på internet piratkopierat, desto större chans är att man köper en skiva. Så har det fungerat alla tider. Men om man ser en film i vilken media som helst så är det mycket, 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 mycket mindre chans att man köper mycket, den. Mycket DVD-samlare och mycket filmsamlare. Ja, men det är ju bara en liten del av samlarna. Medelsvensson går inte och köper en film de har sett förut. Alltså det är väldigt sällsynt. Om det inte är en barnfilm och så vidare, det är ett undantag. Så att det är två olika världar, musik och film, bland inte. Ska vi höra med Aisha Qureshi? Du är både och, du är artist och skivbolagsdirektör. Vad säger du om det blir fritt fram här då, gratis ladda ner? Vad händer då med dig som skivbolagsdirektör? Ja, som skivbolagsdirektör är det förödande. För då kan man inte satsa pengar på stora produktioner och hyra in orkestrar kanske för att göra högkvalitativ musik. Men däremot som artist så vill man ju att musiken ska höras av så många som möjligt. Och sen tycker jag också att det är övertonat, för man behöver inte vara så orolig. Precis som ni säger, det finns samlare som fortfarande kommer köpa musik och det är PR på internet och så vidare. Men däremot så är det för stort om man går ut nu på en gång när vi är i en transaktionsperiod, musikbranschen och filmbranschen. Vad innebär det, en transaktionsperiod? För att vi måste hitta nya metoder att distribuera musik och film. För att uppenbarligen så är internet vår framtida... Alltså det är framtiden. Internetgenerationen har inte ens brutit sig loss än. Den är bara i sin vagga. Så snart kommer det verkligen bli så här uppenbart att alla använder internet. Så CD:n är lika förhållad som vinylplattan? Ja, men CD:n liksom, springer de på flygplanet och tappar den. Och den blir repad och du vet, byta skiva. Det är hur jobbigt som helst istället för att ha liksom MP3-spelare och bara... Liksom, så att det... Vi ska höra med Julien Nebo som är från Piratbyrån och... Vad säger du då om den här debatten som är nu? När man hör Henrik och Anders här och så hör man er andra, det verkar som det är två olika världar som möts. Det är det nog garanterat, men jag tycker att det är lite barnsligt att gnälla över att en bransch som uppenbarligen då inte har något intresse hos allmänheten. Alltså om människor inte vill gå på bio så känns det ju lite
lite barnsligt att sitta och gnälla över att man förlorar intäkter istället för att fråga sig vad bör man lägga pengar på istället för att då producera DVD-skivor. Som du säger själv, skivor köper man, lyssnar på flera gånger och så. En film kanske man bara ser en eller två gånger. Då kanske man ska fråga sig, är bio och DVD-försäljning någon vettig affärsverksamhet? Man kanske ska skrota bioverksamhet överhuvudtaget? Ja, precis. Eller ersätta den med någonting annat. Okej. Okay. Anders, jag tror att du får en straffspark här. Ja, bio har ju aldrig, alltså, bio har ju alltid gått bra. Alltså, hur mycket media än har kommit, alltså tv, video, internet, så är det ju ändå, människan är ett flockdjur, man vill gå ut och gå på bio. Den stora nackdelen är ju om filmerna kommer ut på internet innan de kommer ut på bio, så förstör det ju fullständigt. För att det är ju faktiskt så att vi tjänar inga pengar på DVD, men vi tjänar stort sett allting på bio. Att bio har gått bra är ju inget argument för att ha kvar det nu. Om det inte går bra längre, ja, så är det bara avvecklare. Människan är ett flockdjur. Är alltså, vi kommer alltid att älska att gå på bio, så är det. Vi är ju uppenbarligen inget flockdjur ifall biograferna nu vacklar ekonomiskt. Då har vi uppenbarligen blivit av med det. Ja, men det vacklar ju på grund av alltså, sociala på internet också. På grund av att det finns tjuvar vacklare. Mm. Nej, men jag tror att vi måste hitta nya metoder definitivt. Och i samma takt som utvecklingen går så måste vi också samtidigt jobba tillsammans för att hitta metoder för distribution. Så självklart kommer det finnas folk som går på bio fortfarande, men vi kanske inte behöver bygga 3 nya biografer i Vällingby centrum utanför Stockholm heller. Och skivbranschen och filmbranschen, de kanske inte behöver tjäna miljardbelopp som de har gjort tidigare. Och sen så kommer det finnas utrymme för många andra att komma in i branschen. Så att jag håller med båda, men i den takten som piratkopieringen går, då blir det väldigt förödande. Men Anders, jag förstår inte det riktigt. Är filmbranschen hotad av den här nedladdningen, eller är den inte? Ja, den är jättehotad. Ja. Men du sa att biografverksamhet och filmbranschen har klarat alla kriser tidigare, alla teknikskiften. Nej, han säger så att man kanske inte ska gå på bio längre. Ja, men det har ju alltid varit målet. Alltså, det har ju alltid varit det finaste och roligaste och intressanta sättet att se en film. Har ju varit att gå och se den på bio. Men om Julien får igenom att det är gratis att ladda ner, då är det natti-natti för er verksamhet alltså? Ja, alltså det tar ju de sista marginalerna vi har. Mm. Och det är inte Henrik, kom till, fråga. Man säger ju ibland att den här piratkopieringen, att det är en folkrörelse. Tror du att det går den att stoppa? Ja. Hur ska du göra då? Ja, det är ju två, man får jobba mot och piska så här. För det första ska det finnas rejäl risk att det händer någonting om man begår brott. Men sen handlar det också om att bygga upp legala alternativ. Och det är ju på gång. Det tar tid och det går för långsamt, det tycker vi nog alla. Okay. Och vi ser nog att internet är en jättebra kanal att få ut film och spel. Det är ingen diskussion. Men det går att stoppa det här alltså? Ja. Mm. Vad säger du, Jens? Nu får ju hällarna nyktra till. Vad är frågan om? Alltså, vi sitter här och säger att Henrik Pontén ska stoppa piratkopieringen. Det här är unga människor. De är fria. De hittar nya sätt för att se på sina filmer och ladda ner sin musik. Det har ju gått många år det här nu. Vi har haft Kazaa, vi har haft Napster, vi har haft massor med nätverk. Henrik Pontén har startat korståget. Det här går inte att stoppa. Varför går det inte att stoppa? För att vi måste hitta bättre tjänster. Det finns inget bra legalt alternativ. Men det är för inte, dyrt. Gäller inte upphovsrätt och sådär för unga människor? Jo, det gör det absolut. Men hur ska Anders få pengar till filmverksamhet? Jo, men han måste ju förändra sin syn. Han måste ju lyssna på de här killarna och mig och allihopa andra också. Hur vi ska lösa det här problemet. Vi tror inte vi kan monopolisera på något sätt SFB och här att de alltid ska sälja biobiljetter bara. Vad tycker du man ska göra det igen? Jag tycker att filmerna som kommer ut på bio ska finnas tillgängliga på nätet samtidigt till en viss avgift, svarar jag. Mm. Okay. Om jag skulle gå i konkurs på en gång och hela filmen. Har du provat? Det är ganska självklar ekvation. Och du säger så, jag ska lyssna på de som själva filmer plus de som lever på att saker och ting skäls i andra led, så som kopieringsföretag som du har. Jag ska alltså lyssna på er. Har jag ett kopieringsföretag? Ja, mer eller mindre, ja. Vad tror du MP3-spelare är till? Jag överlever på den här piratkopieringen. Är det MP3-spelare till för att spela in originalinspelningar på? Eller? Nej, ni måste nyktra till här. Vill du stoppa de MP3-spelarna? Nej, absolut inte. Nej. Jag vill inte stoppa. Julien, är det stöld att ladda ner från nätet? Absolut inte. Det är alltså... Det,